Bunny Uncle Fort. Vad är det här? Du ser ju här, den är halv fyra på morgonen i Korea. Halv fyra? Ja. Vad är klockan i Filippinerna? Du vet inte. Ska jag hänga upp den? Jag får hänga upp den. Så får jag hänga upp den. Såja. Wow. Oj. Har det bara två klockor på din telefon? Ja, jag har en. Jag har inte riktigt ut med sätter på fler, men jag har bara en. Jag har för mig att stå upp här på plats. Det är lite akrobatik. Men man får få här. Men man får få här. Då ska man ge och visa på kant. Ja, naturligtvis. Men du har inte skrivit. Nej, nej. Jag kan inte tala för att du vet vad folk gör här med sagt. De kliver på händer och fingrar av mig idag. Du har behövt betala, vi har gått om kunder. Nu vet jag vad vi har glömt. Glömt att förvärma. Nej. Det är väl sist. Man börjar med den. Det var jag. Det börjar ju som Det är typ så här. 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 Det är
säkert köpt det här i USA. Men de är made in Taiwan. Och de tyckte det var viktigt när han vet det hjärta. Det har man gjort. Ja, vad händer med den? Vad tog den vägen? Vad fick du på faxen? Den är borta. Vad tog den vägen? Framtiden kommer ju vilka fler. Då väljer jag här med den.